Varbergs kommun har en vision. År 2025 ska vi vara västkustens kreativa mittpunkt. Därför har vi tagit fram en lista med punkter som ska genomföras. Idag finns det 21 punkter. Vi vill att du är med och fortsätter bygga Vision 2025. Gå in på varberg2025.se och fyll på listan med dina punkter.